Egentligen är Tivoli ett fantastiskt sätt att se fysik på gång. Det snurrar och skjuts och lyfts så att fysikens alla förgrundsgestalter skulle ha fröjdats. Det här är historien om Newton, Einstein, Kepler och Galilei. Däremellan ska vi åka lite berg- och dalbana och radiobil. Häng med! Det finns en gren inom vetenskapen som kallas kosmologi och den behandlar dåtid, nutid och framtid i hela universum. Hur började detta universum? Hur har det utvecklats och vart är det på väg? Det finns en annan gren inom vetenskapen som kallas mekanik. Mekanikens vetenskap behandlar något som inte är fullt så filosofiskt, men inte desto mindre djupsinnigt. Hur det än började och vart det än är på väg, hur fungerar allt sammans? Från den minsta lilla partikel till den allra största gruppen av galaxer. Vad är det som håller allt igång? Vare sig farten ökar eller minskar, riktningen ändras eller kursen hålls stadigt framåt. Varför beter sig allt på det sätt som det gör? Vare sig det handlar om fasta ämnen, vätskor eller gaser eller någon gåtfull osynlig kraft. Hur samverkar allt och varför? Alla dessa frågor, från den enklaste till den mest djupsinniga, är på intet sätt nya. De har funnits här så länge vi människor har funnits till. Till och med jordens allra första invånare måste ha tittat upp mot himlen och ut över jorden och undrat: hur fungerar vår värld? Och utan att ens vara medvetna om det så har de tagit de första trevande stegen för att upptäcka och förstå universums mekanismer. Om det finns en nyckel till universum så står den att finna inom matematikens värld. Och bland våra tidiga civilisationer fanns det inga så stora matematiker som i antikens Grekland. Deras arbete bidrog på ett omätligt sätt till vetenskapens utveckling. När det gäller cirkeln till exempel så lade de ner all sin möda på att komma på talet pi. Trots dessa lysande upptäckter, eller kanske just på grund av dem, så började grekerna sacka efter. Och när deras storhetstid var över så lade man mindre vikt vid att formulera frågor och större vikt vid att besvara dem. Så utan att ifrågasätta så mycket accepterade man Aristoteles mekanik, Platons idéer och med tiden också Ptolemaios solsystem, som innebar att alla planeter kretsar likformigt runt jorden i perfekta cirklar. Dessa tankar blev sanningen, svar istället för frågor. Och så fortsatte det långt in under renässansen. I västerlandet anslöt sig de intellektuella till det slutna system som Platons ideal innebar. Men frågan är egentligen inte varför det blev så, utan hur. Hur man lyckades bryta tron på Ptolemaios perfekta cirklar efter 1500 år. Och dessutom på ett sätt som kan synas motsägelsefullt.
Hur kunde en ny, välordnad värld ta form i den vetenskapliga revolutionens smältdegel? Det hela började när en extremt nyfiken polsk munk, Nikolaus Kopernikus, tittade upp mot stjärnorna och såg saker och ting i ett annat ljus. I det kopernianska solsystemet är det jorden som kretsar kring solen istället för tvärtom. Varför såg Kopernikus universum på det här sättet? Hur kunde ett sånt synsätt göra honom till världens första vetenskapliga revolutionär? En bro som sammanbundit vetenskapens tankar under tusentals år vajade betänkligt i förändringens vindar. De tankegångar som burit upp en urgammal akademisk samhörighet ansattes av hotfulla frågor. Ingen var bättre rustad att fylla det intellektuella tomrummet än Galileo Galilei. Fast besluten att hitta vetenskaplig sanning snarare än tro, blev han fysikens första experimentmakare. Han kom att ta till sig Kopernikus idéer, men tiden var inte mogen. Hans kritiker reste sig till försvar för status quo. Om jorden verkligen snurrar, varför landar då en kula som släpps från ett torn, till exempel tornet i Pisa, rakt nedanför tornet? Varför inte längre bort? Kyrkan såg honom som ett hot mot Rom, som en förolämpning mot allt sunt förnuft. Kyrkan varnade honom, lämna saker och ting i fred. Trots det sa Galilei sanningen och lyckades bevisa det som tycktes som en omöjlighet. Och sen... Galileis upptäckter lyser genom historien som ett häpnadsväckande exempel på vilka resultat vetenskaplig fantasi kan ge. Fast besluten att på ett vetenskapligt sätt förklara hur universum fungerar ledde Galileis experiment honom till upptäckten av lagen om tröghet. Med förunderlig insikt i fysikens system förutsåg han med exakthet både en projektils paraboliska bana och lagen om fallande kroppar. Och än idag är frågorna bakom dessa experiment lika utmanande som de var för 400 år sedan. Hur räknade Galilei ut en projektils bana? Och hur lyckades han därigenom ge matematiken en sån knuff framåt? I en tid när man bara trodde det man såg med egna ögon, hur kunde han förneka den uppenbara sanningen om fallande kroppar? Hur kan en hammare och fjäder landa samtidigt? När Galilei själv kom i onåd 1633, varför blev hela den här historien en sån prövning för alla inblandade? Ungefär samtidigt, någon annanstans i Europa, den kringvandrande matematikern Johannes Kepler, för en man nästan ständigt på flykt undan ett liv i sjukdom och fattigdom, häxjakter och kollegers småsinthet, var det en konst bara att överleva. Ingen man har väl offrat mer för att nå fram till den vetenskapliga sanningen. Men å andra sidan, ingen människas upptäckter någonsin har hyllats som Keplers lagar. Keplers första lag om ellipserna. Keplers andra lag om lika ytor. Och Keplers tredje lag om planeternas rörelse, lagen om världens harmoni. Med hjälp av lagarna om planeternas rörelser kunde Kepler stiga in i kosmos hemliga rum. Men trots att han förklarade hur solsystemet fungerar snarare än varför, blev det hans öde att fastna på tröskeln till vårt mekaniska universum. Tiden var mogen för någon annan att ta det slutliga steget. På den väg som skulle komma att leda direkt till månen.
Och upp dök Isaac Newton med några avgörande frågor. Varför faller ett äpple? Och nu när ett äpple faller, varför då inte också månen? Om de faller av samma orsak, varför brakar då inte månen ner på jorden? Med den här typen av frågor, frågor som dykt upp under ett helt liv, satte Newton sig helt lugnt ner och bit för bit förstörde han till oigenkännlighet det aristoteliska universums gamla sanningar. Och därefter, med svar som var lika förbluffande, skapade han något som skulle komma att ersätta detta, nämligen det mekaniska universum. Det mekaniska universum är ett förutsägbart, välordnat universum som följde precisa matematiska lagar och som genom rörelselagarna kunde anta nästan vilken fysisk utmaning som helst. Med sina rörelselagar tog sig Newton, liksom en gång David med Goliat, an mekanikens stora frågor. Med sin stora kunskap om fysiska krafter, exakta kunskap om banor och den universella gravitationslagen. Kom Newton längre än någon annan före honom. Och därför förtjänar han att tas på allvar och att applåderas. Men inom vetenskapen hör svaren till det förgångna. Framtiden tillhör de nya frågor som uppstår. Vilket innebär att även Newtons lagar bara var ett avstamp i rätt riktning. Till exempel, nu för tiden kan man styra en projektil med matematisk precision. Hur gör man det? En del av svaret står att finna i ett instrument som kallas gyroskop. Hur fungerar det? I det allomfattande mekaniska universum, varför är till och med ett cykelhjul ett slags gyroskop? Rörelsemängdsmoment är nyckeln till lösningen. Men vad är då rörelsemängdsmoment? Och varför är det ett så viktigt begrepp överallt i universum? Från den yttersta punkten i den mest avlägsna galax till strömvirveln hemma i badkaret. Rörelsemängdsmoment rör sig bara i de bästa kretsarna. Och bland annat är just detta att röra sig i kretsar eller i cirklar nyckeln till den exakta tidsmätningen. Få saker styr med sån järnhand som dagens mekanistiska intresse för tid. Vad är klockan egentligen? Och hur kan man definiera tiden exakt? Det växte fram långsamt under loppet av 4000 år. Och slutligen kom man fram till en förståelse av harmonin i en rörelse. Vad är harmonisk svängning? Och när man ser närmare efter, hur fungerar egentligen harmonisk svängning? Och vad finns det för relation mellan en hel svängning och cirkelrörelsen? Svaret är inte så mystiskt som det först kan tyckas. Och det finns ingen anledning att inte gå rakt på sak, även om det känns lättare ibland. Allt som behövs är lite differentialkalkyl. Medan Isaac Newtons kalkyl är vittomfattande vad beträffar universums mekanik, så är hans generositet gentemot sina samtida betydligt mer begränsad. Baron Wilhelm Gottfried von Leibniz reste kors och tvärs över Europa med ett utmärkt självförtroende i bagaget. Han hade också skäl att ha det. Som en tysk diplomat och matematiker var Leibniz så framgångsrik att Voltaire beskrev honom som optimismen personifierad. Världsvan, utåtriktad och damernas favorit hade Leibniz inget gemensamt med Newton annat än upptäckten av kalkylen. Newton borde haft råd att visa lite vänlighet. När allt kommer omkring hade han ju skapat den allmänna gravitationslagen, rörelselagarna, nya teleskop och en teoretisk förklaring av ljus och färg. Listan över hans makalösa prestationer är lång.
Och ändå, trots så mycket intelligens, så tillät Newton, ja till och med blåste under, en bitter strid med Leibniz. Den här episoden, som bara utgjorde ett känslosamt drama i ett mekaniskt universum, hotade den ene mannens anseende och den andra mannens hälsa. Det får också illustrera en av de märkliga paradoxer som lurar i vetenskapsmannens hjärta. Till exempel, medan den enskilde vetenskapsmannen inte alltid är så rationell, så är den vetenskapliga omgivningen mycket rationell. En fysikers laboratorium är en plats där naturen avslöjar sig själv i de mest rationella termer. Om man jämför med Newton, vad gör egentligen en vetenskapsman i våra dagar? Om man bortser från skolbokens definition, vilka metoder använder vetenskapsmannen idag och i verkliga livet, hur arbetar man vetenskapligt? Den här trion gav sig iväg på en resa som överträffade varje jordisk upptäcktsresa. Deras öde hade bestämts av ingenjörer, vetenskapsmän, tekniker, visionärer, forskare och testpiloter. Av den allra bästa planering och de allra bästa instrumenten. Men precis som i raketen så uppstod en enkel fråga. Hur är det möjligt att komma härifrån och dit? Raketer går ingenstans utan att man gjort upp en bra plan för dem. Och än idag kommer man inte långt utan att förstå den klassiska mekaniken. Vad är rymdfararna för människor? Vad är det de söker bortom jordlivets bekymmer? Och vad är det de finner egentligen? Från Johannes Kepler och framåt har vetenskapsmännen kunnat räkna på och förstå solsystemets rörelser. Men rymdålderns mirakel är att vi också får tillträde rent fysiskt till rymden. Kanske var det precis vad den klassiska mekanikens fäder drömde om, och för rymdfararna blev det verklighet. Alla vetenskapsmän har något av sjöfarare och upptäcktsresande inom sig. De har rest bortom det vedertagnas gränser och funnit nya länder på vetenskapens karta. Det har handlat om att ge och ta kunskap, om fantasi och logiskt tänkande, om att lära genom misstag och våga ta risker, att göra sitt yttersta. Genom åren har sökarna omfattat en del mycket imponerande personer. En del har spelat enligt reglerna. Andra bröt reglerna lite eller hittade på helt nya. Men alla har haft ett gemensamt behov. Sprunget ur den stora järnbark som är så unik för människan kom viljan att veta och förmågan att få svar. Livets frågor. Varifrån, varför och vart hän. Vad tycker du om fysik som ämne? Är det kul? Nej. Varför inte det? Mycket matte. Ja, det ska inte vara så tråkiga böcker och sådär. Utan det ska vara lite mer... man säger experiment och grejer. Så man får lära sig mer, inte bara sitta och läsa en bok. Vet du vad som händer när vatten kokar? Ja. Rörelseenergin hos atomerna ökar så mycket så att de övergår till gastillstånd. Kommer du ihåg något fysikexperiment från skolan? Ja då. Alla, jag misslyckades med allihopa. Jag minns dem fortfarande mycket väl. Vet du vem Isaac Newton var? Ja, det var väl en sån här vetenskapsman. Vad gjorde han för någonting? Han upptäckte väl tyngdkraften. Nej, jag grejer inte fysiken. Kommer du ihåg något experiment som du gjorde som du tyckte var kul? Ja, skära i koögon, men det var ju biologi. Det är det enda jag kommer ihåg. Tycker du kul med fysik i skolan? Mm, det är kul. Berätta om något experiment du har gjort som du gillar. Mäta hur stor en oljemolekyl var. Hur stor var den då? 0.000063 någonting. Det var inte så stort. Fysik handlar om två saker. Dels ren nyfikenhet, varför fungerar saker som de gör. Men också om teknik, att skapa välstånd och hitta saker som underlättar människors vardag. Men hur är det nu i Sverige? Vårt välstånd bygger i mångt på att svenska storföretag lyckas på världsmarknaden. Och de storföretagen är alla ganska gamla och bygger på gamla upptäckter.
Bilen, kullagret, separatorn, pappersmassan och så vidare. Var finns upptäckterna idag som ska ge välstånd nästa århundrade och har Sverige någon chans? Hans Werthén, närmare presentation överflödig. Varför är svenska storföretag så gamla? Det tar naturligtvis tid för ett företag att bli stort. Men det behöver ta 700 år som för stora naturligtvis. Men Ericsson är ju i alla fall ungefär 120 år snart. 110, och även ASEA är ganska gammal. Bägge de här är ju dock väldigt innovativa. Men är det ändå inte ganska oroväckande att våra svenska storföretag med några få undantag bygger på så väldigt gamla upptäckter? Ja, vi skulle nog behöva lite mera återväxt. Är det en slump, tror du, att de två svenska företag som har lyckats bäst sedan andra världskriget eller lyckats växa sig stora efter andra världskriget, jag tänker på IKEA och jag tänker på Tetra Pak, att de inte bygger på high-tech-upptäckter? Man kan väl säga att Tetra Pak produktionsmässigt är mycket high-tech. Medan däremot, ja, alla förstår ju vad en Tetra Pak är för någonting, men att framställa den är inte så lätt, och de gör det ju över hela världen, så det får man nog betrakta som ganska beundransvärt ändå. Även IKEA, idén är ju inte heller så konstig. Men konsten är ju att lyckas så fint, och Kamprad började med att få underleverantörer i Polen, som inte var så lätt efter krigstiden, för de var inte så där tekniskt tränade efter ockupation och kommunism. Men tycker du att Sverige har hängt med bra i den tekniska utvecklingen? Nej, i varje fall inte den delen som har resulterat i nya företag. Där tycker jag att vi kunde ha lyckats bättre. Nationalekonomerna brukar tala om att för att ett land ska ha välstånd så måste man ha några spjutspetsteknologier där man är bättre än andra länder. Tycker du att vi har tillräckligt många sådana? Vi har väl några stycken. Om vi tar både Astra och Pharmacia på medicinsk område, så har de nog en del spjutspetsar, men vi skulle behöva flera. Och vi har till exempel på elektroniken. Och det börjar ju växa sådana här företag runt universiteten, Chalmers, Lund, Uppsala och så vidare. Men man borde ordna ett klimat så att de utvecklas bättre, för att i USA så har nästan alla de här moderna företagen i Kalifornien och i Massachusetts, Boston, uppstått runt universiteten. Och de har klimatet har varit sånt så att det har gått bra. Man borde ordna ett klimat. Vem är man och vad innebär att ordna? Ja, först så tycker jag väl att skattesystemet har ju inte riktigt gynnat nyföretagande, alltså i liten skala. Men den svenska bolagsskatten är ju ganska låg jämfört med andra länder. Ja, men det har gynnat de bestående, men det har inte gynnat nyföretagande med löner och som de har varit hårt beskattade. Och företag i början har ju heller inte så stora möjligheter, utan vi har ju skatterna, det har ju ordnats till det bättre, den delen, för de som bor i landet. Men också det amerikanska börsväsendet har ju varit så utvecklat så att det har varit lätt att få pengar till nyföretagande. Det har varit stort omöjligt i Sverige, men även det börjar ju bättra sig, för börsen börjar ju bli en ganska betydande inrättning. Så det är positivt. Och det här är inte statens fel, utan det kan lika väl säga att börsen är i princip privat. Det sker ju även en hel del forskning och utveckling inom de stora svenska företagen. Tycker du att det sker tillräckligt? Relativt räknat så är vi bland tvåa eller trea i världen när det gäller forskning. Men relativt sett räcker ju inte alltid, utan det är det absoluta som räknas, och där har vi naturligtvis en nackdel att vara ett litet land. Men hur kommer det sig att svenska företag så ofta lägger sina forskning- och utvecklingsavdelningar numera utomlands? Ja, en sak är ju att få utbildat folk. Ericsson behöver just nu 3000 civilingenjörer, och det är årsproduktionen i Sverige av civilingenjörer. Men tappar inte vi en massa kompetens på grund av att man lägger de här avdelningarna utomlands? Jo, det gör vi ju. Och det vore ju bra om klimatet vore sådant att istället det flyttade in utlänningar här. Hur ska vi göra då för att få hit utländska forskare? Ja, det är inte så lätt. Men nu kan man ju säga det att skatterna har ju blivit bättre, eller blir nästa år. Det kan man nog inte klaga på. Men samtidigt har ju det resulterat i indirekta skatter. Och det betyder att utlänningar som kommer hit tycker att det är förfärande dyrt då.
Jo, så att det är nog svårt att locka hit dem. Men, och det beror ju ytterst på att den offentliga sektorn är så stor i Sverige. Till en del är den nyttig, men till en del är det nog en väldig byråkrati också. Företagen styr ju allt mer av universitetsforskningen genom anslag. Finns det någon fara i det här, både när det gäller forskningens frihet och också möjligheter att få fram nya och kanske oväntade produkter? Ja, styrningen, det är ju bra vad man gör, men det är fel det man inte gör. Och man måste nog medge att amerikanerna har varit mycket, mycket duktiga på grundforskning. Tycker du alltså att svenska företag styr forskningen för hårt? Nej, men alternativet är att gå någon annanstans och få det gjort. Utan den allmänna forskningen får för lite. Ska vi höja skatterna för att klara det? Ja, det går alltid att diskutera. Det är ju en lång process, men kanske man skulle minska på antalet offentliga anställda och ta bort lite offentliga monopol, så kanske man kunde få lite utrymme för det här också. Vad skulle du göra om du fick lägga upp en privat plan för att förbättra teknologisk innovationsgrad i Sverige? Det börjar naturligtvis med utbildningen. Skolväsendet, jag skulle säga lite elakt, den kravlösa skolan som tillkom i all välmening. Det gör det att de något sådär studerade familjerna som akademisk grad, de trimmar ju sina ungar, för de ser ju att det här inte går. Det såg jag i min barndom, hur min fru trimmade våra ungar. Och de som har den här studieläggningen, de gör ju det. Medan de som kommer från familjer utan stark studietradition, de låter barnen sova i skolan. Man säger att det är fel att lärarna tuktar eleverna, men jag tycker också att det är ganska fel att eleverna tuktar lärarna. Så du tycker bara att det handlar om utbildning? Ja, allting börjar där. Och man borde ha, som i Danmark, att skolpengen följer eleven i varje fall till en högre grad än vad som nu är fallet. Därför att många av de här begåvningarna, folkets hela skikt, de skulle kunna tas tillvara mycket, mycket bättre med specialundervisning. Den ena kan det, den andra kan något annat. Medan däremot vårt system gynnar just de som har studiebakgrund i familjen. Och efter en viss tid så kanske de är bäst lämpade att slå i sig kunskaper, men det är inte alltid säkert att de är de bästa pionjärerna. Tack så mycket, Hans Werthén. Mm. Och nu ska vi gå till någonting som vi kommer ha i varje avsnitt här. Vi kommer ha kluriga gåtor. Vässa pennan och tänk efter. Det här är en fantastisk kurs. De enda förkunskaper du behöver ha är ett stort intresse och en videobandspelare. Och har du dessutom allmän behörighet så kan du ta 2 universitetspoäng vid slutet vid Uppsala universitet. Är du intresserad så ring eller skriv hit. Så häng med. Värre än det här lär det knappast bli.